Och säga välkomna hit i alla fall till det som är Socialdemokraternas presskonferens om ett vallöfte, ska vi säga. För det är ju så det faktiskt är inför kommunvalet i höst. Vi håller ju på att jobba fram våra politiska program som vi ska gå till val på i september, och vi kommer att presentera ett antal av de förslagen under närmaste månaden. Och det här blir då det första förslaget som vi presenterar nu, eller vallöfte som vi presenterar inför valet. Och det, som ni säkert har förstått, så handlar det här om kollektivtrafik. Och ja, mig känner ni, mig som är här och presenterar detta. Men bredvid mig har också två tjejer som har sin, sin bakgrund också, är aktiva, väldigt aktiva inom Socialdemokraterna. Och så har sin bakgrund också när det gäller kollektivtrafikfrågor, ska vi säga. Iris Dahlberg först, som man har en gång tidigare suttit med Älvsborgstrafiken. Ja. Och Maj-Britt Magnusson. Maj-Britt Magnusson som har varit ordförande för Borås lokaltrafik. Ja. Under många år. Och då kanske ni börjar ana vad det är vi ska presentera här idag. Vårt löfte är nämligen att vi vill ge alla pensionärer i Borås över 65 år gratis kollektivtrafik. Och vi vill ha samma konstruktion på det som man har i Göteborg. Det vill säga att man får gratis kollektivtrafik under det som kallas för lågtrafik. Det är i Göteborg 8.30 till 15.00 på vardagar, och så är det kvällstid. Jag är lite osäker på exakt om det är 7 eller om det är 6 på kvällen. Och sedan är det lördagar och söndagar. Och då åker man helt och hållet gratis. Och det ges alla boråsare som har fyllt 65 år. Och då är naturligtvis en, antar jag, en av era fråga. Vad kommer detta att kosta? Och då skulle jag vilja säga så här, och det är rätt viktigt att ta det till sin helhet, att 2009 kostade kollektivtrafiken i Borås 87 miljoner kronor för Borås stad. Om man tar den kostnaden, har inneburit att genomföra det här förslaget i Göteborg och anpassa det till Boråsförhållanden med invånarantal, så bedömer vi att kostnaden med 2009 års mått skulle öka från 87 till ungefär 98-99 miljoner. Det vill säga någonstans 11-12 miljoner på kort sikt. Skälet till att jag är så noga med att beskriva detta i sitt sammanhang kring de här 87 miljonerna, det är att det här är inte bara en kostnad. Det är en kostnad på kort sikt. Men det innebär också att man kan få en bättre flyt i kollektivtrafiken. Nu är ju klockan 2. Och det är inte jättemånga bussar på torget, även om det är några just nu. Men om 2 timmar, 2,5 timmar, när klockan är 4 och 5, så kommer det vara fullt med bussar här. Då alla som studerar, alla som arbetar, ska ta sig hem ifrån jobbet och från skolan. Och varenda buss som finns tillgänglig kommer då vara i trafik. Och på våra tunga linjer, på linje 1 och 2 och de flesta av våra stadslinjer, så kommer det vara ståplats på bussarna. För så mycket folk åker. Och vi har en ambition att bygga ut kollektivtrafiken i Borås. Och det som ofta är den stora kostnaden, det är när man ska bygga ut just kring morgonen och på eftermiddagen, kvällen. För att ska man sätta in fler bussar nu, så finns det lediga bussar, då har man hela den kostnaden, då kan man sätta in. Men ska man sätta in fler bussar vid 4-5 tiden eller på morgonen, då är redan all kapacitet utnyttjad, då kostar det väldigt mycket pengar. Och därför är detta också ett sätt, och som också visade sig vara framgångsrikt i Göteborg, att få fler äldre att välja att förlägga sina resor mellan 8.30 och 15.00. Och på det sättet så får man ett jämnare resande över dagen. Och det är naturligtvis svårt att bedöma exakt vad detta kan innebära på sikt i besparingar, men ni förstår att varje procent vi talar om handlar om ungefär 1 miljon kronor. Det är därför jag är så noga med att beskriva detta, inte bara som att det är en ökad kostnad på 10-12 miljoner, utan också att man måste sätta det i perspektivet till vad hela kollektivtrafiken kostar, för att man får en jämnare fördelning av resenärerna. Det var lite andra förslag som sådant. Jag tänkte om Iris och Maj, vi kunde prata lite grann om... Ja. De har, jag kan säga att de har kämpat väldigt hårt för det här förslaget också. Ja, vi är aktiva i PRO, och det är en väldigt stark önskan sedan flera år tillbaks att det skulle bli något som Göteborg har, och Halmstad och väldigt många andra. Men och det är ju äldre, framförallt kvinnor, som åker buss, och det är väl de som har det knackigast nu som pensionärer.
Så att det skulle vara väldigt värdefullt om det ginge att genomföra. Antar Marbit har samma uppfattning. Ja, det håller jag faktiskt med dig om. För det här är ju faktiskt tiden nu som faktiskt framkommer nu att man behöver ha lite mer stöd på vägen. Och jag menar, kan man då vara ute tidigare på dagen? Mellan klockan 9 och till klockan 3 och inte åka tidiga morgon och kvällar. Och sen har de ekonomin att göra. Jag menar, vi ser vad vi har, många, särskilt kvinnorna då med sina låga pensioner, att kunna få en möjlighet att kunna förflytta sig, åka till affären. Och så en sak till som jag tycker är viktigt, det finns många som inte ska köra bil hur länge som helst. Utan vi har också herrar som måste vilja säga att de vill köra, åka buss istället för att köra bil. Så att visst finns det en möjlighet. Och det är synd att inte låta bussarna bli lite mer igen och åka tomma genom Borås.